Hallå hallå! Det var Marco här ifrån LinkedIn. Jag har inte synts på TV eller på, nej, på video så här i film på väldigt väldigt länge. Och jag har haft så mycket att göra. Eh, just nu så jobbar jag med projektet Tribe Group. Det är ett affärsnätverk, ett ekosystem med företagare som vill nå framgång med sitt företag. Och är du en företagare som tycker det är lite tufft att sitta på de här olika hattarna. Du är, du är VD, du är ekonomiansvarig, du är säljare, du är marknadsförare och så ska du utföra själva tjänsten eller ja, vad du nu gör i ditt företag. Visst är det tufft? och Sanningen är att många av småföretagen i Sverige har det tufft, inte minst tack vare pandemin. Men där finns det hjälp att få. Vi är Tribe Group, vi hjälper varandra. Vi träffas på möten, vi har nätverksmöten. Vi träffas på lunchmöten, vi har digitala möten eh, som såklart är coronasäkra. Så är du en företagare som är villig att finnas med i ett sammanhang där du kan få stöd och hjälp av andra företagare. Där vi brinner för att göra affärer, där vi brinner för att skapa tillväxt, skapa eh, nya relationer och på så sätt expandera vårt professionella nätverk och komma ut med vårt budskap till fler och fler människor så att också du kan känna en eh, liksom god magkänsla i kroppen så att du slipper oroa dig och ha de här oroliga nätterna. Eh, vi är flera stycken som har i Tribe Group nått en fantastisk framgång. En av en av de här solskinshistorierna är ju faktiskt fyra personer som träffades på en fysisk träff i Hook utanför Jönköping. De gillade varandra, lärde känna varandra och efter de här, den här helgen där vi träffades så gick de samman och tänkte att vi måste skapa ett projekt tillsammans och sökte då en offentlig upphandling och vann den. Det var fyra personer och det tillkommer femte personer efteråt som också är med i Tribe Group nu förresten. Som vann en upphandling på 400 miljoner över fyra år. Och det är ju fantastiskt för det hade inte någon utav de här kunnat göra på egen hand. Utan det skapade de tillsammans. Och tillsammans är ett ord som vi värnar om i Tribe Group. Och hoppas att du är intresserad och att lite mer. Gå gärna in på våran hemsida i sådana fall, tribegroup.org och läs lite grann där. Du kan också kika på mitt LinkedIn, min LinkedIn profil Marko Gyllenland och titta lite grann på de eh, vad ska man säga, kommentarer, eller betyg eller omdömen heter det väl på LinkedIn. Där, du, där, där människor som varit med i Tribe Group berättar om vad det har betytt för dem. Så kika på det så hoppas jag att vi hörs snart igen så, så ser vi fram emot ett fantastiskt 2022. Ha det gott!